Den får du ta. Fronten är mer så det man ser på hemsidan, alltså HTML och CSS, medan backenden är alltså C-sharp, alltså själva uppbyggnaden bakom hemsidan, ja. Det man inte ser. Ja, det är just det. Ja, fronten är det man ser, backenden är det man inte ser. Men det är så på hemsidan fungerar. Ja, exakt.